Här på Norra Lingenäset finns Vättestigen, en sagostig som går här genom den här härliga skogen. Och då får man följa en liten vätte som letar efter vätterosen, hans favoritblomma. Utan den kan det inte bli vår på riktigt. När vi gjorde Vättestigen så ville vi att det skulle vara enkelt och kul att komma ut och lära sig om naturen. För när man lär sig genom en upplevelse, genom en saga och genom att gå här själv och leta efter blommorna, då sätter sig det man lär sig mycket bättre. Det sätter sig i hjärtat. När du går här ute på Lingenäset, då kan du höra fåglarna sjunga och du kan träffa vättens kompisar, musen och myran och den långsamma vinbergssnäckan. Och kanske hittar du också den mystiska vätterosen in vid hasselns rot.